där är vi mer vana att tänka skonsam ventilation, eller hur, vad är så små tidalvolymer som möjligt, och kanske fokusera på ett optimalt pip och minimera drivtryck och så. Hur gör vi på operationer? Jobbar vi med protektiv ventilation där? Lungfriska patienter som sövs under bara några timmar i samband med operation. Är det viktigt och hur vi ställer in respiratorn? Ja, jag tänker mig att många av oss kanske inte tänker så mycket alls på det där. Man sätter ett default-pip på 5 kanske och tidalvolymen på 8 ml per kilo i bästa fall. Men ofta går kanske ni eller ännu oftare en narkossköterska upp ännu högre till dalvolymen, för man tänker sig att då blir syresättningen lite bättre kanske. Hur farligt kan det bli? Det är ju bara några timmar. Ja, ni kanske inte tittar så mycket på drivtryck eller på något annat heller så länge vi har en bra siffra på poxen. Men jag tror att vi måste börja bry oss mer om våra ventilatorinställningar också på patienter som bara ska vara sövda under några timmar. IMPROVE-studien, det är en randomiserad kontrollerad multicenterstudie med 400 patienter. Den är gjord i Frankrike på 7 universitetssjukhus och på patienter som genomgick stor bukkirurgi. Och där primärt outcome var postoperativa lungkomplikationer de 7 första dagarna i form av pneumoni eller behov av reintubation eller postoperativ non-invasiv ventilation. Man randomiserade patienterna till att få antingen tidalvolymer på 10 till 12 milliliter per kilo och 0 i pip, eller mindre tidalvolymer, vad vi kanske kan kalla skonsam ventilation då, 6-8 ml per kilo och ett pip på 6-8 cm vatten. Plus att patienterna fick genomgå en rekryteringsmanöver under operationen. Då ska vi se. Och då såg man att med protektiv ventilation så hade man betydligt mindre andel komplikationer postoperativt, 10,5%, jämfört med den här större tidalvolymerna och 0 i pip, där ni ser att postoperativa lungkomplikationer och andra komplikationer grupperat var 27,5%. Och dessutom så kunde man se att behovet av reintubation eller non-invasivt ventilatorstöd postoperativt var betydligt lägre i patientgruppen som hade fått så kallad protektiv ventilation. Liknande upplägg hade man i den här studien. En prospektiv randomiserad studie. Patienter som skulle genomgå öppen bukkirurgi. Mycket mindre studie, bara 56 patienter. Men ändå intressant, man har snävat in lite på tidalvolymerna så att man jämför 9 ml per kilo och 0 i pip jämfört med 7 ml per kilo och 10 i pip. Och så jämför man postoperativ lungröntgenbild som outcome bland annat. Och hur gick det då? Ja, här ser vi på y-axeln andel av patienterna som hade en patologisk lungröntgenbild. De röda är de som genomgick så kallad då standardventilation med 9 ml per kilo och 0 i pip. Och de blå mer protektiv ventilation, 7 ml per kilo och 10 i pip. Och då ser ni att det skiljer sig avsevärt mellan grupperna. Så kanske måste vi tänka att det spelar roll hur vi ställer in ventilatorn även på operation. Sen kan man ju klura på hur stor roll PEEP spelar i båda de här studierna. Och av den anledningen är nästa studie intressant, nämligen Provilo-studien som publicerades i Lancet 2014. Det är en randomiserad kontrollerad studie som spänner över 30 centra i Europa, Nordamerika och Sydamerika. 900 patienter, öppen bukkirurgi. Man jämförde PEEP 2 med PEEP 12 och PEEP 12-gruppen
genomgick också rekryteringsmanöver. Och här såg man ingen skillnad i postoperativ lungkomplikation. Men det är en väldigt hög siffra där på 40% postoperativa lungkomplikationer. Och personligen är jag lite nyfiken på hur man gjorde de här rekryteringsmanövrarna. Jag har inte lyckats komma in i extra materialet till den studien. Tidigare har den här gruppen jobbat med rekrytering där man ökar till dalvolymerna väldigt mycket på ett kanske inte helt skonsamt sätt. Så ja, det ska jag försöka ta reda på lite mer om. Eller ni med mig. Här hade man inte alls med patienter med ett BMI över 40. Och just nu pågår den här studien, PROBIS-studien, som inte är publicerad ännu. Det är en multicenterstudie, internationell, randomiserad, kontrollerad, där man studerar just kraftigt överviktiga patienter som genomgår minst 2 timmars kirurgi. Och två grupper, man randomiserar dem antingen till PIP 12 plus rekryteringsmanöver eller PIP 4 och ingen rekryteringsmanöver. Och så ska man då titta på postoperativa lungkomplikationer bland annat. Det blir spännande att se resultaten där. Las Vegas, det låter väl storartat. Och det är det också. Las Vegas-studien är en internationell prospektiv multicenterstudie. 146 sjukhus i 30 länder har deltagit och nästan 10 000 patienter. Och den här är lite kul för här har man gjort på väldigt kort tid, 7 konsekutiva dagar, har man skannat av på de här 146 sjukhusen. Hur ställer vi in våra ventilatorer egentligen? Hur ser det ute på våra operationsavdelningar? Och man registrerade också patienternas preoperativa riskfaktorer för postoperativa lungkomplikationer. De patienter som hade högst andel postoperativa lungkomplikationer, det var de patienter som genomgick antingen aortakirurgi eller någon form av transplantation. Vanligaste storleken på tidalvolymen? Ja, inte helt otippat, kanske 500 ml. Vilket, är det bra eller dåligt? Ja, det beror ju helt på hur patienten ser ut, hur lång hen är. Just i den här patientgruppen då på 10 000 patienter så motsvarade det 7,2 till 9,1 milliliter per kilo ideal kroppsvikt. PIP då, hur har vi ställt in det? Ja, det såg man att det var mindre än eller lika med 5 i de allra flesta fall. Vanligaste PIP-nivåerna, det var antingen 5 eller 0. Och med de här inställningarna så hade hela gruppen på 9500 patienter en frekvens på 10,4% postoperativa lungkomplikationer. Men där de med hög riskskår för postoperativa lungkomplikationer drabbades oftare än så, nämligen i 19% av fallen. De patienter som drabbades av postoperativ lungkomplikation, de sågs ha högre topptryck och högre drivtryck. Drivtryck, ja. Det har vi ju fått lära oss om i intensivvårdssammanhang att vi ska intressera oss för, eller hur? Men hur är det då under operation och på patienter som inte är lungsjuka? Ja, den här studien, en spansk studie från i år med kända respirationsforskare som ni ser. Patienter som har genomgått stor bukkirurgi, de har haft skonsam ventilation på alla patienterna med 6 ml per kilo. Alla har haft ett ursprungspip på 5 och alla patienter har fått genomgå en rekryteringsmanöver. Efter rekryteringen har patienterna lottats till att antingen gå tillbaks till ursprungspip på 5 eller så har man tagit fram utifrån dynamisk compliance ett optimerat, individualiserat PIP för den enskilda patienten. Och för hela gruppen var det optimerade, individualiserade PIPet 8 i snitt, vilket man kan tycka att det skiljer inte så jättemycket från PIP eller från baslinje PIP på 5. Men det är ju med en individuell variation från 6 upp till 14.
Såg man då någon skillnad? Ja, de patienter som fick det individualiserade optimerade pipet efter rekryteringen sågs ha lägre drivtryck, högre compliance och lägre alveolärt dead space. Om det här sen spelar någon roll, det får man göra större studier för att ta reda på. Neuromuskulär blockad, hur sköter vi det egentligen? Ja, inte så jättebra tyvärr. Och det påverkar negativt hur det går för våra patienter. I en studie från Turkiet från 2014 och i en brasiliansk studie från 2016 har man kopplat på och använt TOF på patienter på postop. Ganska intressant. Och tyvärr ser vi en skrämmande hög andel av patienterna att de är restkurariserade. Vad såg man då öka risken för restkurarisering postoperativt? Jo, korta ingrepp, patienter som har fått upprepade doser muskelrelaxantia, patienter som har en högre ASA-klass och patienter som inte reverserats. Vi måste monitorera. Nu vet jag att också en stor europeisk multicenterstudie är på gång, Popular-studien, där 400 centra med totalt 21 000 patienter deltar. Och studieprotokollet publicerades förra året, så det blir spännande att se vad man kan finna ut där. Hur är det med vätska då under operationen? Ja, där har vi ju, som ni vet, ändrat oss ganska mycket bara de senaste 10 åren, eller hur? Från att gå från en ganska liberal vätskeregim till en betydligt mindre liberal sådan. Och frågan är om det är bra eller inte. I en registerstudie från Massachusetts General Hospital 2017, där man gått igenom 92 000 patienter som hade opererats i icke-hjärtkirurgi under åren 2007-2014. Och där kunde man se att patienter som hade fått väldigt mycket vätska hade en ökad risk för postoperativa lungkomplikationer. De patienterna hade också en ökad risk för postoperativa njurkomplikationer. Men de patienterna som hade fått allra minst vätska hade också en ökad risk för postoperativa njurkomplikationer. Kirurgin då? Spelar den roll? Spelar det roll vad det är för kirurgi? Ja, minimalinvasiv kirurgi är ju för vår del att föredra. Det finns fördelar med det. Det leder till minskad smärta, vilket gynnar andningsförmågan och hostförmågan. Vi får en minskad frisättning av inflammatoriska mediatorer och därmed minskad risk att vi får en inflammation också i lungorna postoperativt. Tid, ja. Ju längre operation, desto ökad risk för postoperativa lungkomplikationer, och det verkar gå någon magisk gräns vid 3 timmar. Mer än 3 timmar, klart ökad risk för postoperativa lungkomplikationer. Typen av kirurgi spelar också roll. Högst risk vid thoraxkirurgi, hjärtkirurgi, men också vid övre bukkirurgi och kärlkirurgi, liksom vid neurokirurgi. Ja, syrgas via nasal högflödesgrimma direkt postoperativt. Det känns ju tilltalande, eller hur det? Operastudien publicerades 2016 i Intensive Care Medicine. Där jämförde man, ja, det är en randomiserad kontrollerad multicenterstudie, universitetssjukhus i Frankrike. 100 patienter i varje grupp, lite drygt. Och där man då jämförde högflödesgrimma med konventionell syrgastillförsel postoperativt efter bukkirurgi. Och man såg ingen skillnad alls, tyvärr. I den här studien, också den från 2016, studerade man patienter med lungcancer som genomgick lungresektion. Och också där lottades patienterna till antingen högflödesgrimma eller konventionell syrgasbehandling via syrgasmask postoperativt. Och primärt outcome var hur patienterna presterade på ett 6 minuters gångtest. Ingen skillnad sågs mellan grupperna.
Däremot kunde man konstatera att patienterna hade en kortare vårdtid på sjukhus i högflödesgrimmargruppen, vad man nu kan dra för växlar på det. För närvarande pågår ju Oxybar-studien där man ger nasal högflödes syrgasbehandling postoperativt till kraftigt obesa patienter efter bariatrisk kirurgi, alltså gastric bypass-operationer till exempel. Det ska bli mycket spännande att se resultaten av den studien. Den här rykande färsk från april i år, då publicerades den här studien i Anesthesia. Man studerade patienter som genomgick hjärtkirurgi och som ju är patienter med ökad risk för postoperativa lungkomplikationer. Och där kunde man visa på en kortare vårdtid på sjukhus samt betydligt färre återinläggningar på IVA för de patienterna som fick nasal högflödessyrgas direkt postoperativt. Okej, nu kommer vi till mobilisering postoperativt. Att mobilisera våra patienter. Att mobilisera tidigt, det verkar vara en framgångsfaktor. Redan på uppdagen allra helst. Inte sent en gång på postoperativ dag ett, utan upprepat och tidigt. Och patienterna ska veta detta som vi pratade om redan preoperativt. Att det är det här som gäller och varför det är viktigt. Den här studien, patienter som genomgick cancerkirurgi. Patienterna skulle upp och gå redan på postoperativ dag ett. Det gick bra i alla kirurgigrupper förutom patienter som skulle genomgå esofaguscancerkirurgi. Och det vet vi ju, vi som har jobbat med den patientgruppen, thoracobdominella esofagusresektioner, att de utgör en jätteutmaning respiratoriskt postoperativt. Målet i alla fall för alla de här patienterna var att kunna gå 1 kilometer på postoperativ dag nummer 5. Och för det krävdes intensiv mobilisering och man hade ett väldigt optimistiskt mobiliseringsschema. Och med det här schemat så kunde man se en klar förbättring med minskad förekomst av postoperativa lungkomplikationer. Och det kommer fler och fler och fler studier just på mobilisering. Och det verkar som om mobilisering minskar de postoperativa lungkomplikationerna och med detta också kortar vårdtider. Smärtlindring, en välfungerande smärtlindring postoperativt, det är ju en förutsättning för mobilisering. Och för andningsgymnastik, att man ska kunna ta de där djupa andetagen och andas i sin peppventil eller vad man nu har. Så att atlektaser och andra postoperativa lungkomplikationer kan förebyggas. I en metaanalys i JAMA från 2008 kunde man visa att för patienter som genomgår stor bukkirurgi eller torakalkirurgi så medför en EDA att man har en klart minskad risk för postoperativ pneumoni. Och det är ju ett tillstånd med hög dödlighet, ungefär 20%, så det vill vi minska risken för. Så för att sammanfatta, se till att patienterna slutar röka i god tid före operation. Se till att patienterna tränas före operationen, både fysisk träning och andningsträning, att de får pröva. Och dessutom att de mentalt förbereds så att de motiveras och förstår varför det är viktigt. Och att det är det här som gäller direkt efter operation. Använd regional blockad om möjligt med epidural, om det är lämpligt såklart. Protektiv ventilation, det kommer vi att få läsa mycket mer om bara de kommande åren är jag helt säker på. Tidig, upprepad och tvingande mobilisering. Högflödesgrimma kan, vad det verkar, vara ett bra alternativ postoperativt. Och ha en kommunikation med kirurgerna så att ni vet vad det är för sorts operation patienten ska genomgå och hur lång tid det tar. Tack så mycket.